1380 è andato alcanzare un lampo di microsecondare per T elica me e scrivere dan T elica me. Et gamma orton, vuol dire n o poi del et gamma orton. Formo un nam sorteras po n minut, quetita T r i microsecondare. So n minut r ALR. En secund servi a 60 multiplicare met tio poi til. Nei, en secund vora. E vora tio poi til 6 microsecondar. Servi 60 secondar, also en minut. En minut. Elicame 60 multiplicare met tio poi del 6 microsecondare. So, vortine r 60 multiplicare tio poi del 6 microsecondare. LR 6 gonger tio poi del hoi de cannivore anvenda oxo. Servi, jag anvender den. 6 multiplicare tio poi del 6 ahoi microsecondar. So har jag nu 6 multiplicare tio poi del ahoi elika me n kama orton multiplicare n och poi till n kama orton. Vi dividerar båda led n kama orton. Min engelska kommer ibland. Så har vi n upphöjt till 1,18. Och då har vi 6 multiplicerat med 1 kamma. Multiplicerat med 10 upphöjt till 7, dividerat med 1,18. Tar vi upphöjt till n dividerat med 1,18. N dividerat med 1,18. Så det här blir 1. Så n är lika med. Ska ta fram min skärm, inte mitt skärm, min skärm. Så är det min skärm nu då, så har vi parentes där. 6 gånger 10 upphöjt till 7. Kanske kan ta en till parentes också. Så den här hela gruppen dividerat med 1,18. Sen stänger jag med parentesen, upphöjt till parentes. 1 dividerat med 1,18. Så får vi, sorry, för det. Så vi skriver här uppe 3394193, eller 4 till och med. Ja, vi tar 4. Den. Då har vi 3.394.194 eller cirka 3,4 miljoner. Så den här datorn är väldigt, väldigt stark. Kan sortera namn 3,4 miljoner på en minut. Ja, väldigt stark.